Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är Odd, det är laget. Odd Fan TV, William, Aurora och Helene, ni har sett Vålinga då, laget deras tape mot Odd här idag. Hvordan syns du kampen var? Det var väldigt spännande. Mm. Vad syns du, Aurora? Jag tyckte det var väldigt spännande. Du då? Bra. Men var det förtjänt att Odd vant, eller skulle Vålinga fått ett eller två mål på slutet här? Ja, det hade varit fint om de hade fått ett eller två mål. Är du enig? Ja. Mm. Men har du sett på tabellen? Vet du hur Vålinga ligger på tabellen nu? De är sist. De är inte helt sist, men de är tredje sist. Det är två lag som är bak. Det kan man inte vara förnöjd med här väl? Nej. Vad det man gör då? Man byter tränare eller? Jag vet inte. Kanske köpa någon oddsspelare? Ja. Ja, nej, men det är bra. Tack för att du var med.